Nej, det grejer här. Du, jag beklagar om du har fått en e-mail från mig som bara är helt tom och inte säger något annat än att du har satt upp en lista med. Du har inte satt upp på någon ny lista. Jag har gjort en megatabbe. Väldigt, väldigt lei för det. Nu ska du höra, det är inte den första tabben jag har gjort i denna vecka. Jag har gjort så sjukt många tabbar här denna vecka där jag håller på att gå i spinn. Jag har hållit på att flytta, jag har privatkunder hemma hos mig, jag prövar att laga ett hjem till ungarna samtidigt som jag har en jobb som jag tänkte göra. Jag har hållit på att laga ett nytt kurs, jag har hållit på att laga nya videor och jag är på Facebook och det hela taget jag har hållit på med cirka 25 ting samtidigt till ett värt sekund. Inte särskilt smart när jag idag delte en video om hur jag säger att fokus är det viktigaste för businessen. Fokus. Vad är fokusen med? Och fail är fab. Det var det första läringspunkten. Ja. Fail är fab. Och jag vill bara grina varje gång jag säger fail. Och tänker bara, vart sekund bara, hur kan du vara så dum? Det var det första som gick i höjd på mig. Bara, boom! Idiot! Detta kan du! Varför kan du vara så dum? Så det har jag gjort nu. Jag lagar mig en sån. Känner du den igen? Fail är fab. Tabbe, generaltabbe. Bara en riktig vardag är succé. Jag glömde det. Och det är så när man är lärare och kan mye, så nytter det ikke å høre det 1000 ganger og si det 1000 ganger. Det handler faktisk om å lære, lære, lære og implementere, implementere, implementere. Og nå skal du høre, jeg minner meg selv på dette, men det handler også om å ikke bli så sinnet på seg selv. Rett og slett være sin beste versjon. Selv om jeg lærer, så må jeg få lov til å ha en nedtur, men når jeg har gjort dette, så må jeg leve det jeg lærer. Så det var bare det jeg tenkte jeg skulle dele med deg først. Unnskyld. Og så, vet du hva, uansett hvor mye vi kan, vi trenger å repetere det, og repetere det, og ikke minst å leve det. Eller så føler man seg som en fake, og det var akkurat det jeg gjorde i dag. Og jeg trengte bare denne påminnelsen. Så nå skal jeg gå og rydde, si fra meg, masse ting. Rydde kalenderen som er igjen for fokus. For at når jeg gjør så mange tabber, så tar alt mye lenger tid uansett. Så jeg får mer gjort hvis jeg fokuserer på noen få ting. Og det er jo det jeg lærer bort andre. Så nå må jeg bare gå og gjøre det selv. Og igjen, beklager så mye at du fikk den feil. Jeg håper det at du også lærer ut at jeg drit på draget, og at du tilgir meg for at jeg sendte deg denne dumme mailen. Tusen, tusen takk for at du ser på. Ciao.